utanför skolan. Och så ska ni ge mig ett ord. Ska vi tänka på ordet? Ja. Snart har alla färger bort och det är bara grönt. Gröna granar. Något som slutar på A. Och det här kan vara refrängen också, signaturen. Ska vi ha en lite så här, svängig va? För vi vill inte ha någon mållåt, för den här är liksom... Allt varje dag. Kanske. Ja. Och så kan vi ha det som refrängen. Men man kan väl någonting att vinden blåser i hästens man eller någonting? Ja. Lika kraftigt i melodin igen.